Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så måste jag städa på balkongen. Jag ska fixa ordning där, ta ner vindskyddet och såna här saker. Ta in såna grejer som jag inte vill ska vara ute nu under hösten och vintern. Jag ska bara fixa lite hudvård först. Och så tänkte jag sminka mig. Jag har sminkat färdigt mig nu. Alltså, det börjar regna. Jättekul när jag tänkte städa på balkongen. Selma har ju förstört min växt totalt där inne. Alltså, hon har grävit upp rötterna och det gör hon hela tiden. Hon tycker det är skitkul att gräva i blommor. Eller i växter. Just nu ligger båda två där. Selma är väldigt nöjd över sitt arbete. Jag får vänta lite med städningen för, alltså jag vill ju inte vara ute på balkongen när det regnar. Och det regnar ju in. Jag får väl fortsätta här med sminket och lite swatches och sån där skit till Instagram. Nu har det faktiskt slutat regna. Så jag tänker att jag ska försöka ta undan lite grejer. Det blir lite svårt nu när allting är blött. Så här ser det ut just nu. Tanken är att jag ska ta bort allting liksom som är visset och sånt. Det är ganska mycket typ det enda som har överlevt i den basilikan där. Även här. Ta bort allt det vissna. Sen så behöver ju de här grejerna torka. Jag tänkte ta en liten matpaus. Klockan är snart 1 och jag har inte ätit lunch än. Så här är min lunch. 4 knäckebröd och apelsin. Vi har inte särskilt mycket mat kvar, men så här så det börjar ta på maten. Vi hade behövt månadshandla. Och så jag börjar må jätteilla. Det är säkert för att jag inte har, alltså jag har inte ätit ordentligt. Men jag mår skitilla. Men jag har startat en film. Solsidan filmen. Jag har sett den innan men jag kan se den igen. Jag har fixat mat. Vi skulle ha köttbullar med potatismos. Men jag hade inga köttbullar så jag fick ta en schnitzel. Vi ska faktiskt prova att beställa så här ICA, inte matkasse, men alltså ni vet, man beställer online och hämtar i butik för att vi pallar inte handla. Alltså det är så jävla tråkigt att handla. Alltså jag har inte tyckt det innan, men jag tycker det här nu, för att alltså Maxi här i Helsingborg, där är alltid svin mycket folk. Jag hittar typ inte. Så det slutar bara med att vi glömmer hälften. Och så står man i slutet och så får man gå tillbaka. Och så är det 30 000 andra människor. Och alla är i vägen. Och eftersom det är så många så känner jag att man glömmer saker jättelätt. För att man ser inte grejerna för det är så mycket folk. Hej! Hejsan! Out to the open arms.
jag har spenderat hela kvällen med att försöka handla på ICA. Det börjar med att jag, om någon anledning, fick upp någon jävla affär i Stockholm som jag inte såg. Och la till alla grejer. Och självklart gick det inte att beställa det. Och sen när jag ändrade till vår vanliga affär så var ju inte grejerna med. Så då var jag arg. Ska flytta av sminket. Och så tänkte jag, så fort mina ögonbryn blir lite tunnare så ser jag ut som en jävla bitch. God morgon, det är inte bra. Klockan är 11 typ. Jag har bara fixat med sakerna på morgonen. Jag har precis spelat in en video. Så det är därför jag har väldigt mycket smink på mig. Jag ska faktiskt gå och tvätta av detta. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle sminka om mig. För att jag har testat en ny foundation idag. Och jag skulle vilja testa den hela dagen. Men jag pallar inte ha den här ögonskuggan. Eller lösögon för hans och sånt här. Hela dagen. Hej! Har du ätit? Jo. Jag lyckades även spilla foundation på mitt linne. Alltså jag är så trött på mitt hår. Det är så fult. Det är som ful hårfärg. Jag har beställt grejer från Lyko. Men alltså Lyko är så här. Ibland går det snabbt. Men ganska ofta så tar det så jävla lång tid för dem att plocka en order. Det är helt sjukt. Så jag väntar på hårgrejer. Och jag har köpt typ så här 7 förpackningar med blekning. Så alltså jag hoppas verkligen att det kommer gå bra. Alltså jag har ju haft så här hårfärger nu i typ 3 år. Som har varit så här typ mellanfärger. Som jag typ har haft tillfälligt. För att jag ville ha ljusare hår. För att det var ju en frisör som färgade mitt hår svart. Sminket som jag hade på mig nu som jag håller på att ta av. Det är en video som jag har spelat in där jag bara använder produkter från Wet n Wild. Så kolla in min andra kanal om ni är intresserade av smink, skönhet, hudvård, allt sånt där. Jag har typ ett, inte ett möte, men det är typ ett webbinarium 2 som jag måste kolla på. Genom arbetsförmedlingen. Jag har precis kollat på det typ. För att jag gjorde ju det. För inte så länge sedan. För det var inte så länge sedan jag skrev ut mig. Men jag måste kolla på det idag i alla fall. Det var därför jag gick upp tidigt idag. Så att jag skulle hinna spela in på morgonen. Så att jag senare kan vlogga liksom resten av dagen. Alltså mitt hår har blivit så himla torrt. Och jag tror det beror på att jag bytte shampoo. För att jag köpte ett shampoo när jag var hos frisören. Som skulle vara så här exfolierande för hårbotten. Men jag tror att den torkar ut mitt hår väldigt mycket. För att mitt hår, alltså det blir jättefrissigt. Även fast jag har stylat det och det ser jättetort ut. Och det har liksom inte mitt hår gjort innan. Inte alls på det sättet. Jag tror att det är det shampoot. Så jag känner att jag kan inte använda det varenda gång jag tvättar håret. Den här är helt värdelös, fast den går inte att stänga. Det går inte att skruva på den. Och den bara så här poppar upp. Alltså jag brukar ju, eller jag har använt den här Bamse SPF:en i ansiktet ganska länge. Men alltså jag kan typ inte använda den mer. För jag, alltså min hud, den typ, alltså den svider när jag använder den. Så jag tål inte den längre. Jag vet inte, den kanske har blivit gammal eller någonting. Så nu så får jag använda den här från Eucerin. Men jag har ju köpt nya SPF. Som ska vara lite lättare på huden. För de här är ju sådana här typ strand SPF. De här är så riktigt tjocka. Och de kanske inte är de bästa att ha under smink och så här. Så, då går vi till mitt sminkbord och så får jag sminka mig. Jag får vänta lite för... Hej! Titta här, vem som sitter här på min stol. Hejsan. Oj, usch, luktar jag solkräm? Nej, men jag måste vänta på att krämerna ska sjunka in lite i huden först. Men jag brukar ju ändå oftast börja med ögonen. Thank you.
Alltså det är sån riktig depp. Hej! Vad är det? Kolla. Det är lille vän. Ja, säger man. Vad vill du? Du vill bli klappad. Det är sån riktig depp idag. Alltså det har seriöst varit lika mörkt. Jag gick upp vid 7 typ. Det var lika mörkt då som det är nu. Och klockan är nästan 1. Mina hälar ser jätteäckliga ut. Alltså jag har värsta, alltså så här riktiga köttsåren. För jag tog av plåsterna nu idag. För jag ville ta dem på för att jag inte, alltså jag kan ju inte ha på mig skor annars. Alltså det är riktigt äckligt. Här är min glamorösa lunch. Vi hade lite pastarester. Hittade lite pesto. Och sen så hade vi den här fetaosten som kommer att bli gammal om ingen äter den. Alltså mitt skrivbord är alldeles för litet. Jag får inte ens plats med min kalender. Sen samtidigt så har den jävlen sådär mycket plats och han gör inte ens någonting på sitt skrivbord. Jag har suttit och redigerat skitlänge nu. Och det är så här en jättetråkig vlogg att redigera. För det är vloggen när jag svarar på frågor. Och det är så tråkigt att klippa grejer som är typ så här samma sak hela tiden. För att det blir liksom, nej alltså det är inte kul. Alltså de tycker det är skitkul nu när jag har tagit bort vindskyddet. För nu kan man ju se ut. Så, och denna ligger här och torkar. Så de kan ju liksom ligga här. Och så är ju dörren öppen så det känns ju typ som att de är ute för dem. Stormar som fan. Typ hela kattnätet kommer ju blåsa iväg. Jag har inte plockat undan detta för jag är lat. Kolla, jag klippte av dessa blommorna. För de hade blommat ut på liksom skälken. Och torkat. Så de var helt torra så jag klippte av dem. Och så... så fina. Alltså mitt hår ser så äckligt ut. Alltså jag borde, alltså jag måste tvätta det ikväll och fixa det. För vi ska på kalas imorgon så det behöver inte se äckligt ut kanske. Klockan är lite efter 3. Mer än lite efter 3 faktiskt. Ja, 3:15. Sebbe slutar 3. Idag. Så han lär vara hemma snart. Men jag ska springa ner direkt när han kommer. Springa ner i garaget. För vi måste tömma bilen, ta ut allting för att vi ska byta bil. Så vi ska få mina föräldrars bil istället och så ska de ta vår för att de ska sälja vår. Vi ska få ha deras så länge, jag vet inte om vi ska fortsätta att ha... jag tror att vi ska fortsätta ha den liksom för alltid. Så att det blir vår bil. Och så tar de den allra nyaste tror jag. Så det är väldigt skönt för just nu bilen som vi har ju inget centrallås, vi har inget AC, vi har ingen värme. Det är faktiskt väldigt störande, det är någonting sånt här som man tänker att ja men det bryr man sig inte om. Men jo, man gör faktiskt det om man har haft moderna bilar innan dess. Som det var inte ens en radio i den. Utan det har Rogge liksom sågat upp och satt in en radio själv. Så väldigt mycket. Väldigt. Ja, inte många finesser i den bilen. Så det blir lite bättre nu med den andra. Vi har ju en Dacia Sandero nu. Den billigaste varianten man kan välja. Och så får vi en Dacia Sandero Stepway. Så lite uppgradering. Men jag har ju ont i mina hälar. Det var lite tråkigt. Ja, den får inte slänga. Mindre på.
framkomna från Maxi. Alltså det var så jävla smidigt. Bara körde fram, ställde bilen och sen så kom en ut och bar in det i bilen. Jag trodde i alla fall att man skulle gå in och hämta det själv. Men nej. Så det var väldigt smidigt och vi ska göra detta varenda gång vi handlar. Så här har vi lite grejer. Och där. Såna här, för jag ska göra kalops. Så jag hoppas att de här funkar bra. Två paket med formbar färs, för jag ska göra biffar och jag ska göra kålpudding. Livabröd. Fyra stycken igen. Skinka till makaronpudding. Den här fetaosten är så jävla god. Sen vanlig feta. Hummus. Räkor. Riven ost. Vi har två pizzakit. Sen två förpackningar med jättemycket kött. Vi har två förpackningar med champinjoner. Lite sallad. Potatis. Lök. Tomater. Två gurkor. Matlagningsgrädde. Ägg. Mjölk. Vi har pasta. Lagerblad till kalopsen. I kaffe. Valius. Sån här barista havredryck. Och sen en vanlig havredryck från Ica. Tunnbröd. Matlagningsvin. Mer pasta. Massa makaroner. Ännu mer pasta. Lingonsylt. Ättika. Ströbröd. Och vetemjöl. Det var allt vi köpte. Vi klippte och kammade Siri. Så nu har jag halva katten på tröjan. Alltså hon tycker verkligen inte om det. Vi fick trycka ner henne i den här klätterställningen. Där. Fick typ trycka ner henne där så Ebbe fick hålla fast henne. Sen fick jag klippa för att hon får jättemycket knutor här på bröstet. Mellan liksom benen. Och det är jättesvårt att hålla dem borta för att hon hatar att bli kammad. Så vi får ju inte lov att kamma henne. Det är om min telefon. Men det mesta av knutorna är borta nu i alla fall. Jag fick inte bort allting. Men man kan ju heller inte hålla fast henne allt för länge för det är ju synd om henne. Hon ligger här nu så helt skräckslagen ut. Men hon har fått godis i alla fall. Eller hur? Visst fick du godis? Mellan 35-40 sa du på bilen. Sen var jag inne på den. Vi ja, lamporna. Ja. Ja. Och så den är där också. Ja, men de försöker alltid lura den också. Ja, så ska man komma dit. Så till misarna. Här är vår nya bil med jättefula klistermärken på. Så här har vi lite spännande grejer. Kalendrar till katterna. Jag visar dem ju lite snabbt. De känner nog doften av det här. Så de ska de få. I december. Jag ska stänga. Nej men. Så följer hon med. Akta tassarna. Sen så är det lite lampor. Och min locktång. Men vi behöver ju. Men typ en lampa där. Och sen så är det två lampor som jag tänkte vi ska ha i sovrummet. Jag är så trött. Så. Jag tänkte egentligen tvätta mitt hår idag. Men alltså jag känner. Jag orkar inte nu på kvällen så jag tänker att jag ska göra det imorgon. Jag tänker jag ska gå upp typ vid 7 så att jag liksom ändå inte sover för länge. Och så får jag tvätta håret och styla det imorgon helt enkelt innan vi ska iväg. Jag fick ju den där locktången. Det är ju min locktång. Jag tog aldrig med mig den när jag flyttade. Så har jag kommit på nu häromdagen om att jag hade den. Och den gör jättefina stora lockar. Och eftersom mitt hår är så ojämnt nu. Från när jag klippte mig så känner jag att jag behöver den. Så att jag kan locka håret. Och, för då syns inte det lika mycket. Men jag är i alla fall skittrött. Klockan är lite närmare 10. Och jag känner verkligen att jag behöver gå och lägga mig. Jag har lite saker jag behöver göra också innan jag lägger mig. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får jättegärna följa mig på Instagram. Och ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hejdå!